Välkomna till en helt ny video. Jag kanske får det i måndag. Och det här är en liten annorlunda video. Det här är ägarlivet på hashtagget på vad heter det? Cake. Jag håller på då med massa grejer här. Det är knappt något som jag kommer att spela in idag. Det kanske inte blir bara 4 minuter. Men det är därför bara för vi inte fixar portalerna. Vi har Casino, Tony, Creative, Bed Wars, Tinty Run, Sky Wars, Survival Games och CPK. Vi har inte fixat någon portal än så länge, men det kommer vi göra senare. Och då här håller vi på med Survival Games Hubben. Survival Games kommer snart. Och bla bla, här är info som jag ska göra sen. Eller senare i alla fall. Så, och här har ni då kanske inte listat ut det. Nej, då har ni inte haft. Men shit. Här ska då vara Bedwars Hubben. Här ser det Bedwars Solo Play. Nether 04 år, alla var bara kommer snart. Och sen här så har vi tre maps, oj, det ska bara vara 2 maps. Så, Road, man måste minst vara 2 för att starta, men vi ska ändra så man måste vara minst 4 eller 10 eller 8 för att starta. Och sen här Iceland, man måste minst vara 2 för att starta, och det är 10 liksom. Vi kan joina den här jämt, och här är... Hubben till Bed Wars, men jag inte fixar hubben till Survival Games än. Men no. Rank up Broken Beds, 0 kill, 7 över, va? Okej. Många gånger, bla bla, här är en massa regler. Och här kan man sitta. Medan man väntar. Sen väljer man till den här. Jag väljer då grey, eller nej, blue kan man också välja. Sen exit kan man också ta här. Och sen så... just det, jag kan förstöra, men... Det kan inte vara som inte OP då. De kan inte förstöra detta. Slash game 1. Då går vi ut här. Det är typ... vi kan säga att det är typ allt vi har fixat. Men... vi har haft en minigame hub. Fast den ska vi ta bort. Den är någonstans borta. Så ses när jag hittar den. Ses när jag hittar den. Ja, vi säger så. Ses när vi hittar den. Hej då, ses. Så det var ju rätt så lätt att hitta den då. Här är som vi har haft väldigt länge faktiskt. Så det är så Bed Wars Games. Men då kan jag väl ta så här egentligen. BV Nether. Så. BV Island. BV Road. Så. Så jag ser det här så länge i Bed Wars, jag vet inte varför det här är typ Sky Wars. Shit, det är någon som har dött här med en massa bra grejer. Sen här är... just det, så här buggy slash tier liv. Det är sånt där bugg, men sen har vi så här maps och det här. Här är liksom Stone Age, ja det här är TNT ibland som man ser. Där. Ja. Slash till liv, ja, men man måste minst vara 2 för att starta på varje, fast dörr ska vi ändra så man måste minst vara 8 för att starta eller 4 eller något. Sen här, den här byggs, och den här vet jag inte hur vi får bort, slash till liv. Ja, slash 1-0. Ja! Nej, det var under jorden där. Så i alla fall. Den kan man också ta bort. Så är det de här 2 mapsen som finns än så länge på Bed Wars. Bed Wars får se. Och här är Splegg. Ska det bara finnas en map på? Troligtvis ska vi ha Splegg i den nya hubben. Och här är en easy parkour. Ja. Den är fett easy. So be right back, jag skulle bara äta. Oh my god.
För er såg det inte ut som att jag stod AFK jättelänge. Men jag såg faktiskt typ AFK i 10-9 minuter. Jag såg typ AFK i 10-9 minuter. Vad du det? Alltså i alla fall, ja. Nej men, ja, här ser ni i alla fall. Be right back. Shit. Just det. Vi håller på med parkour här. Det är typ bara den som... Eller vi håller på med jättemycket. Fast det är typ bara den som... vi har inte gjort så mycket på. Fast ändå mycket. Det var mig och min kompis här. Det är vi som har börjat med det här. Eller det är från Snapcraft från början. Har vi fick idén från. Fast det är många fler server som har haft det här säkert. Men ja. Jag är inte alls sämst på parkour. Det verkar bara som det är. Sen är det lite svårare att hoppa. Alltså det är den första banan så den ska vara rätt så lätt. Ifall ni ser det. Det är typ. Alltså för de som är nybörjare på parkour. Då är det typ en sån bana för dem. Och här är det såna här hopp. För den nere blir det svårare då. Men sen kan man ju hoppa på träden. Men vi ska ha berges där. Men då kan vi ju gå här. Då går man in i trädet. Ja, ni fattar. Och då hoppar man här och sen ska man hoppa där. Det funkar för jag har klarat en gång. Och sen så, det här är level 2. Då ska man dock få en checkpoint. Vilket man inte får. Fuff. Och sen ska man upp här. Sen ska man upp här. Ja. Den här. Sen här. Sen här. Men shit. Sen här. Sen här. Sen här. Sen här. Sen finns det två vägar att välja mellan. Fast det är en av de här vägarna som är rätt. Och den kommer jag inte säga. Det är antingen den här vägen. Eller den här vägen. Det beror på vilken ni tror att det är. Så ja. Ni har i alla fall. Sen när man ska klara den här uppe. Och sen när man klarar den då är man vidare till level 3 som kommer här. Och där kommer det typ vara mer sand. Inte sandstone utan mer sand. Och sen kommer det vara water eller någonting. Och sen bla bla bla. Och det är typ allt vi har än så länge. Men jag kan väl se en mer grej faktiskt. Slash warp. Så! Slash warp casino! Så kommer man hit. Det här är cellkort. Slash. Oh, nej. Så kan man göra så här. Så köper man massa emeraldor. Nej, det är tillräckligt. Slash. Oh, nej. Slash eko. Blubblir. 60 000. Så, nu har jag 60 000 och 100 000 som jag hade från början. Ja, men i alla fall. Och sen kan man ju crafta en massa grejer skit. Sen casino här. Så kommer det vara ett casino här som inte har fixat än. Sen så är det här egentligen red shulker box. Sen här kommer det vara sell. Alltså så att man kan få pengar. Så man kan få pengar här ute istället. Så Warpen kommer inte heta kasino, men världen heter kasino. Men ja, här är en helt vanlig värld här ute. Så här, ja, det ser väldigt bra ut. Ja, det ser bra ut alltså. Ja. Nej, men alltså, ja. Det är det här som... Det är egentligen. Det är typ bara det här som det är. Sen så... Kommer det vara ett kasino här där man också kan vinna pengar och sånt. Alltså inte. Man kan vinna. Jag tror nog kanske att vi kommer ha in att man kan vinna ranks på kasinot. Men ja. Det var allt för den här videon. Hoppas ni gillar den. Den blev bara 9 minuter, 10 minuter lång. Så ses vi. Tycker jag nog. I nästa. Så hej då.